Hallå! Hej! Tjena! Det var länge sedan. Ja, den här filmen var det länge sedan. Ja, Men sen har vi har ju åkt till lite husbil ju, har vi gjort. ja det har varit sådana. Men om vi säger tomthus. Husfilmer hade varit lite tyst om. Ja. Det är ju december nu. Det ser ni ju på all snö som finns runt omkring oss. Absolut, det är ju bara liksom driver. Packisen är på väg in i istid. I alla fall, vi tänkte i den här filmen visa lite grann på husbygget. Ja, vad som har hänt och vad som inte har hänt. Lite både och är det faktiskt. Ja. Och knasiga saker som också har hänt. För alla hus är ju, ja det är ju så kallat nyckelfärdigt om man säger så. Men ibland blir det lite galet någonstans. Ibland ja. Ja, och det kan vi ta en liten prat om också. Men ni ser en vignett och så är vi alldeles strax tillbaka. Ja, då ska vi se här. Peter och kollar lite på färgburkarna. Vi har ju faktiskt målat en hel del under de här månaderna. Målar du nu också? Nej, det går inte att måla, det är alldeles för kallt. Ja. Men jag tror det eller ej, men jag ska faktiskt ha en målarhink till revyn i år. Det ska vara rekvisita. Du tar med det härifrån liksom att du Jag hade några stycken att välja på utav de här målarhinkarna. Ja, du tyckte det var så kul att måla. Ja, eller inte, mest inte. Men det var ju lite färgklick i den där så det går ju fan att ha ju. Var det färgklicken? Ja, men det var ju färg i den. Jaha. Den här är ju för sig vit och det ska väl vara grå, sa regissören. Jaha, Ja, skit men i vi det. har väl grå här också? Ja, vi har grå med. Både stora och små hinkar Ja. och allting. Men skit i det nu. Ja. Ska vi visa lite grann vad vi har gjort? Ja, vi har målat grått. Grått målat. Ja. 2 gånger. 2 gånger. Det är klart, allt grått. Allt grått är klart. Ja, runt men vi kan väl huset. ta en liten tur runt. Ja. Ja. Det är ett grått hus med blågrå kan man säga. För att Ja, lite blått i det. det som är spännande med den här färgen, vi har ju använt den här Demi-Deck Infinity. Ja, Efter att vi har läst massvis med tester och såna grejer. Det är väl både bra och dåligt med alla av de här modellerna. Ja. Men vi har använt Demi-Deck Infinity. Och en grå färg. Och den här är lite spännande den färgen för att när det kommer, nu är den grå, ser du det? ja. När det kommer sol på denna, Så ser det nästan lite blåaktigt då ut. blir den blå. Ja. Fast inte helt Nej, klarblå, men han nej. blir gråblå blir han. Ja, där är blåstänkt i den. Ja. Ja, det märker man. Ja. Ja. Nej, så här är det och här är det då vitt. Ja, Har jag målat så. Grått har faktiskt du målat nästan i stort sett allting. ja. Jag har målat mycket vitt. Ja, jag har målat en del vitt också. Ja, vi fan skulle hinna med innan det började bli vinter på sig. Men Och där har vi ju lite kvar. Vi har alltid målat en gång. över halva huset är målat vitt 2 gånger. Ja. Alla fönstren är målat vitt 2 Ja. gånger. Det är Underslag är det på som vissa bara har ställen. en gång. Vissa ställen. Så för att vi var tvungna att avbryta. För det var tvungen att vara 5 plusgrader. Det var inte bra helt Idag plötsligt. är det 7 grader och Ja, det är så mitten det på ha- december. Så ja, det hade gått att Det funka hade att måla gått, idag. men vi har... Ja, vi har lagt in Ja. grejerna. Men vi har satt upp ytterbelysning också. Ja, det har De här ytterbelysningarna går via ett system som heter Plaid. Som är också ett smartsystem som vi fick i huset och då kan man programmera dem så att de tänds och släcks med solnedgång och soluppgång. Ja. Och sen justeras den automatiskt. ja. Okej. Så att, men man kan ju tända dem med appen också eller via kontakten och allt detta. Så att, men de har vi satt dit. Fick vi 3 stycken sådana. Och där är ju, ska vi säga, grov-entrén Ja, precis. till tvättstugan har vi där inne. Korrekt är det. Och, Jag ska knyta min sko, men pratar du färdigt bara? ja, Så? men tvättstugan och vad heter det? Pannan, eller ja, Ja, Nibepannan ja. nejdepannan står där inne Solcellerna är precis innanför dörren här, eller innanför väggen. Batterierna där. Batterierna och allt. Solcellerna är på taket. Ja, det är bäst att ha. De hade varit lite jobbigt att ha solcellerna Lite dumt där. att ha dem just där. Ja. Ska vi se här. Ja, vi ska ta bort de här maskeringarna också, då måste vi hinna med någon dag. Ja,
Det får du göra i veckan. Ja, det får jag göra i veckan. Ja. För då har jag gjort som så att när vi har maskerat då, det här är ju inte en vanlig sån här Nej. tramsmaskering Nej. som fastnar, utan det här är en lite dyrare maskeringstejp är det här, som inte fastnar. Men jag brukar sätta ett litet rakblad bara tunt så att jag får bort, skär bara genom själva pappen. Yes. Och sen så att inte färgen flagnar och sen rycker jag dem. Sagt då. Och det är samma där. Någon fin entré har vi inte fått än. Nej, vi har inte lagt något. Vi har ju heller ingen jämn mark ännu, så det är Nej. väldigt dumt att lägga några trall här eller något sånt. Ja. Det här inte ens är ordentligt. Nej, och det här är ju ändå en dag. Det har ju varit 2-3 veckor nu där det faktiskt legat snö på marken. Och Ja. idag är det det är faktiskt ganska varmt. Ju. Ja, det är det. Så att man kan ju faktiskt vara ute. Där är ju in i vårt kök där, som man ser det. Och så kommer nästa del. Nästa del, ja. Här har vi, nej där uppe har vi inte tagit väck. Underslaget är kvar här vid Ja, där har vi inte tagit väck. tejpen heller. Nej. Så jag ska ha den stora stegen och få bort tejpen. Ja. Men gud vad många timmar det har tagit. Jaha. Du fick ju lite flyt på det här, men alltså första väggen du gjorde, Ja, då var den jag tog rätt nästan 8 timmar. trött. Ja, där var jag rätt trött på. Men nu när du körde de 2 sista väggarna så var du i alla fall nere på 5. Ja. Så då var Då du hade lite jag snabbare. fått lite... Med tekniken in där. Ja. Ja. Denna sidan är helt klar. Den här är målad 2 gånger. Det är Underslaget- yttersta plankan är det som inte är taget, som är under stuprännan. Ja, men underslaget är målat 2? Ja, det är målat 2 här med. Okej. Ja, så är det. Yes. Vi har fått lite siffra på huset också. Ja, så vi vet var vi bor. Ja, eller brevbäraren. Va? För det har brevbäraren. Ja, har lite svårt. För brevbäraren levererade ett paket till ett hus som heter Öljesjö Ja. 16. Ja, och Detta- istället för Östra Öljesjö Öljesjö. är detta. Så Ja. att, ja, Ja, det... det är inte lätt att vara brevbärare idag. Det är tufft. Hårt bud är det. Så att, här är det målat 2 gånger också här för mig, på underslaget. Underslaget tror jag bara är en. Men... Är det bara en på denna? Ja, för mig. Ja. Ja. Så att, men här är det i alla fall klart på alla fönsterfoder och det är Alla färdigt. fönsterfort. Alla Det fönster är är klara. underslag. 3 underslag tror jag det är, Ja, som vi inte har gjort. ja. Och så ytterdörrens är bara en gång också. Det är den som enda som är kvar, Ja. 2 gånger. Och likaså här på altansidan. Här blir ju en altan sen ju. Ja, det är tanken. Ja, så det blir altan i den höjden så att man går precis under här. Ja, Och sen så ska altanen ut. Det blir väl inte för nästa år igen. Eller den blir väl ut hit ungefär, va? ja vi vill ha den lite längre. Lite längre ut. Ja. Så där någonting blir den. Och hela vägen bort till knuten. Ja, där. Inte uppåt där. Utan, Nej. Utan hit. Ja, det Så tänker vi. att, för i framtiden sen så ska vi kunna glasa in denna Ja, vi vill, delen. ja. Så vi får ett uterum också som är ganska trevligt, som vi hade i vårt gamla hus. Ja, det är det. Jag ser att den börjar redan lossna, den här Ja, så tejpen där uppe. den, du får upp och Ja, det blir mitt dra uppdrag. väck. Ja. Ja. Solcellerna är på plats, de levererar. Än så länge så har vi inte betalt, sen vi fick dem i somras, har vi inte betalt någon elräkning. Jo, det sista här. Ja, men det är nu, i december. Men sen under sommaren, inte november. jaha, var det november vi fick? Nu sista. Ja, för vi är ju inne. Jag kan ju inte ha fått december. När Ja, vi får ju från E.ON får vi ju, som är nätleverantören. Ja, men den sista fick vi från... Från Tibber. Nej, inte från Tibber. Men, Ja, vi men fick det är de betala. som vi har elleverantören som levererar el till oss. Och där har vi inte fått någon räkning som vi ska betala just Nej. på grund av att vi har överlevererat och då räknar de av. Ja, Men E.ON har vi fått från. ja. Och Det är där två var skilda. kilowatt. Hur många kilowattimmar vi Ja, hade. men det är mycket de transporterar. Ja, men vi hade haft mycket mindre som vi hade kunnat sälja. Ja, Ja. precis. Så att vi har ju ackumulerat en viss summa när våra solceller har producerat och våra batterier har producerat. Ja, Och då skickas det till Tibber och sen så blir det en minuspost och sen när vi förbrukar då drar de av det från minusposten. Så Tibber har än så länge inte på ett halvår skickat en räkning till oss med mer än på 0 kronor. nej, Så ska jag säga. nej. Är vi överens där eller? Ja, på Tibber, men vi... Men E.ON kan vi inte göra någonting åt. Nej. Ja, det är snart runt ju. Ja, Ja.
Är det något jag har glömt? Ja, är vi färdiga nu eller? Nej, det ser inte ut som det. Om man tittar på trädgården så ser det inte ut som vi är färdiga. Nej, vi väntar ju på grävmaskinist som skulle kommit redan i augusti. Ja, Men har inte han kommit har än. slutat höra av sig till och med nu. Ja. Men där du står nu, vad är tanken här där du står just nu? Här ska vara ett hus. Det är etapp 2. Ja, det är det. Det finns en stolpe. Där finns en stolpe. Ja, Om du ställer dig vid den så ser vi då, för att den kanske inte syns. syns den inte? Nej, det vet jag inte, men det är därför jag bara ställer dig vid den. Det är en markering där. Det är det som ligger på bygglovet också. Ja. Ja, det är det. Och nästa stolpe har du där. Ja. Här borta. Långt här borta. Så det blir ju en kombinerad replokal för det vi pysslar med i revyn och Modgåta och allt vad vi pysslar med. Och ett förråd med rekvisita och kläder. Och även då möjlighet att kunna sätta upp en scen här inne. Där har du nästa där ja. Och sen har du en Där. där ja. Det är en. Det saknas den tredje är borta. Den fjärde menar du? Ja, förlåt. Ja. Och här går ju avloppet, det är redan förberett. Ja. Här går vatten och avlopp, det är redan uppdraget och det sitter då här. För det kommer bli en toalett här och ett handfat. Ingen dusch. Så att när man är och repar så behöver man inte gå in i huset för att gå på muggen. Bakom ryggen på dig, vad har vi gjort där? Där har ni tagit väck en hel del som var ruttet. Träd som var ruttet. Vi rev bort alla läkten, vi rev bort all masoniten och den inneväggen som var dålig med. Ja. Och sen Den sätter åker vi ju. på ny masonit. Nya plankor på undersidan, Ja. ny oljebaserad masonit Ja. och ny läkt. Och sen så har Nora och Nemo målat. Ja, de har målat här. Ja. Så att, Och vi tog grått här också. En annan grå än den vi har Ja, på det är inte huset. samma grå, är Nej, det det är inte. inte samma. Och så vitt. det här är en billighetsfärg Ja, ja. är detta. Men vi sa ju det passade till Ja, att det var men är ändå den lite grått. annorlunda. Den här är mera Ja. NATO-grå säger jag när jag ser den. NATO-grå. Så har vi målat dörren och lagat dörren. Ja. För den var dålig så den har vi bytt plankor i och målat. Ja. Det har varit ganska mycket jobb med detta och rädda det här. Men det var ju faktiskt fräscht det här huset. Ja. Det är det. Men det är ju, vad är syftet med det här? Ska vi bo i det också eller? Nej, det ska vi inte. Nej, vad ska vi ha det här huset till? Ja, sen vill man ju kunna ha in till exempel trädgårdsmöbler och sånt där. Men där är ju mycket, det är fullpackat där just nu. Och en hel del av det ska ju in i komplementbyggnaden som ska vara. Så vi behöver liksom det, vi väntar på det ena steget. Sen kommer här vara typ om man säger då kanske verktyg och trädgårdsmöbler, sånt till det. Ja. Det är ju tanken. Det är tanken att vi ska ha det som ett Förråd. förråd till. Ja, friggebod. Den här stod ju på tomten från början. Ja, den stod. Så den behöll ju vi för den var ju så fräsch. Och då kan man ha lite saker. Man kan ha däcken där eller man kan Ja, ha precis. så här. Ja. Så detta är ju etapp 2 som troligtvis förhoppningsvis ska börjas någon gång under nästa år. Ja, det är väl det vi Ja, det är det vi hoppas på. siktar på i alla fall. Ja. Absolut. Ja. Men du, det hände ju någonting när vi satt och fikade en kväll för några månader sedan i köket. Hände det någonting? Kommer du ihåg vad det var? Nej. Har du redan glömt bort det? Ja. När de var här och lagade det. Jaha, du menar... Gud vad du har dåligt minne. Ja, men vilket av det menar du? Menar du vattenläckan? Nej. Den är färdig. Ja. Du menar golvet? Ja, Ja. Det är small. ganska högt som en kinapuff. Ja. Så det var för mycket spänning i vissa av plankorna. Ja. Så Men då- vi visar, för jag filmar lite grann där. Vi ska visa lite grann på det, hur det ser ut. Yes. Ja. Sen så är det ju lagat nu. Ja, det är det ju. Men de kommer hit från Kärs och fixar det. Ja. Ja. Ja, men vi visar det. Ja. Då ska vi se. Det var en kväll i veckan som vi satt, jag och min fru satt och tittade på varandra i vardagsrummet och sen small det till. Och det som small till är här. Och om det är fabrikationsfel eller om det är på grund av att man har monterat det fel eller vad det nu kan tänkas vara vet vi inte, men det får utredningen visa. Men
Den har alltså spruckit här. Det finns där är en skarv är det där. Till nästa. Men här har den alltså gått sönder. Här i. Så att, men det vi har fått information om i alla fall det är att den här plankan, eller vad man nu ska kalla det för, den ska bytas. Så ja, vi får väl se när de kommer och byter den. Men nu är det i alla fall sprucket där och man har varit här och försökt lägga i lite färg och täta lite grann har man gjort. Ser inte så roligt ut, men det smällde ungefär som som ett fyrverkeri skott ungefär. Men liksom, inte riktigt högt som Kinapuff, men nästan. Det. Hittar du det längre? Nej, det är lite så här. Lite skarva. Ja, men det är ju det. Det är ett paketgolv som rör sig när det är varmt men och kallt. Det är ju men det är ju ingen, det har ju inte. Nu är det borta. Han bytte ju en. Han sågade, alltså det är jättekonstigt. Han sågade ut en planka och så bytte han en från Kärs. Det måste vara där. Ja. För visst var det precis här vid ugnen. Ja, visst är det så. Vid spisen. Ja. Men det syns inte. Nej, det syns man inte hade längre. inte kunnat se det. Visste man inte om det. Nej. Så finns det ingen som kan hitta. Ja, nej. Det var ju något fabrikationsfel i virket där. Ja. Men vi sätter oss ner. Så. Vi sätter oss i baddisken. Vi har ju sen vi har ju flyttat in och vi har ju lite grann bott in oss. Ja, kan man säga. vi har ju bott här ett halvår nu ungefär. Ja, ungefär 6 månader vi har bott här. Ja, vi flyttade in i mitten på juni. Det gjorde vi. Eller fick huset då. Ja, precis. Så vi har väl kommit in, men vi är ju långt ifrån färdiga. När jag har sett utsidan, men vi är ju långt ifrån färdiga på insidan också. Ja. Det är ju en hel del att plocka, men vi har inte satt upp all tekniken. Nej, du har inte sagt upp allt. Jag och Nemo har inte satt upp allting. Just det. Surroundsystemen är inte igång, högtalarna är inte igång till stereon. Men... Ser du inte det som ett problem? Nej, du ser inte det, men jag ser ett problem. Men det kommer efterhand. Vi ska ju fira lite jul och såna grejer också innan med, så det blir ju till våren att vi ska fortsätta med det. Vi har lite annat att pilla med just nu. Vad har hänt mer under hösten? För det är ju länge sedan vi filmade som sagt va? Ja, men vi filmade när vi hade målat var det mesta. Ja, det gjorde vi nu. Det har ni precis sett ju. Ja, vi har ju lite kvar av målningen ute, men det är väldigt lite i jämförelse. Ja. Men vad har hänt mer under hösten? Det var det jag tänkte alltså på. På hösten menar ja, vad har hänt med? Funderade jag på vad som hänt med. Det går så fort tiden med. Ja, vad var på hösten? Ja. Vi hade visning hade vi. Ja, just det. Det hade vi med. Vi har lånat ut vårt hus till Move Home, trivselhus. Och då har ju de har ju lånat huset och vi flydde lägret. Vi var inne hos mina föräldrar på den sidan, andra huset bredvid. Men så lånade de, så det var väl jag vet inte hur många kan det varit? 20 familjer eller någonting? Ja, jag tror inte det var så många. Ja, mellan 10 och 20 familjer ungefär. Jag vet inte exakt, vi var ju inte här. Så men då har ju de lånat huset för att visa upp det för andra som är intresserade av att köpa likadant. Men det har vi filmat lite. Inte när det är folk som springer här inne. Men vi har filmat lite när Fredrik kom. Ja. Ska vi ta och visa lite grann så får ni se hur det... Ja, vad det var. Ja, för det ska ju ske en gång till. Ja. Vi har gjort det nu en gång. Och nu ska det ske en gång till våren 26. Ja. Ungefär i mars ungefär. Ja, så kommer det komma nu. Så lånar vi ut huset en gång till. Ja. Och då så kommer Move Home och ska visa upp vårt hus. Nu är det lite julpyntat det här nu. Ja, det är det. Smyger över lite grann så ser man en gran där borta. Vad nu granen är för någonstans. Ja, den blev väldigt mörk. Det är väldigt mörk, där är det. Ja. Där är gran. Jag vet inte vad du har för styrka på lamporna för de känns väldigt mörka. Det är Nora. Ja, är det Nora? Ja, det är Nora som har tryckt på fjärrkontrollen så jag vet inte riktigt vad hon har gjort. Har du gjort Nora? Ja. Nej, hon har fastnat framför tvn. Har hon gjort. Så, nej, det är julpyntat är det nu i alla fall. Visst är det härligt. Ja, vi tar och tittar lite grann på när vi lånade ut huset till Move Home trivselhus. Du vet ju också att vi har fått en tomte va? Ja, just det! Det har vi. Ja. Vi har fått en present. Ja. Det kom ett litet besök. Då hade vi inte flyttat in riktigt hemma. Jo, det hade vi. Jo, men jag jobbade. Du var inte hemma. Jag jobbade. Jag var hemma. Så vi fick just det. Vi fick en liten present. Som det knackade på några. Ja.
Och Mats och Eva kommer en liten... Innan de åkte ner söderut, Spanien. så var de innan och lämnade denna. Och det var ju bara för att de vet hur mycket du älskar tomtar. Tack Mats och Eva för det. Hade ni kunnat... Det är trevligt med en tomte och en present. Men dryck är trevligt också. Men kommer ni hit efter, så när ni kommer tillbaks nu, så då kan vi ta en öl eller 2. Det vet man aldrig. Tusen tack för tomten. Ja. Vad söt den var. Jag tror de har gjort den själva. Ja. Det är det. Jag tror det är Mats som har fixat den. Jag tror inte det. det. I tv-soffan har han suttit och tittat på idrott och så har han fixat ihop den. Jag tror inte riktigt så. Alltså? Det tror jag. Men den är hemmagjord. Den är hemmagjord, ja. Så är det. Nu ska vi visa när Move Home Trivselhus lånade vårt hus. Så häng med på det. Nu är det morgon. Ja, det är det. Och vad är det som sker idag, Lena? Idag ska det vara visning. Ja, vi ska inte sälja huset. Det är inte Men det. för andra som kanske vill bygga hus. Som vill köpa det, menar, eller Nej. vill sälja sitt hus. Nej, nu blir det förvirrat värre. Det är visning som vi i en av filmerna berättade om. Och vi har ju direktören själv här. Ja. Hallå. Hej. Ja, hur går det här? Ja, jag vet inte. Jag är i full gång och duka upp här, kan man väl säga. Ja, du håller på lite ett smörgåsbord av lite Move Home-grejer. Ja, precis. Ja. Lite... Ja, det är offerter, det är... katalog, och det är godis. Godis och allting, ja. Och här är det några fjollar som har lagt upp en lapp också att man kan följa husresan med Move Home. Ja, och det ska man göra, tycker jag. Ja. Väl informerat. Verkligen. Från Axel Limpa. Ja, vi har ju en sån här fotoram som vi satte lite bilder också på ifrån de olika filmerna. Ja. Nej men du älskling, vi går in till grannen. Det gör vi. Och tar lite kaffe så... Ja, Fredrik får fixa detta. Ja, precis. Ja, vi kommer tillbaka. Ja, vi kan komma in och få höra om vi är spekulanter på sånt här hus. Ja, precis. Ja, Ni är så välkomna. ja det är bra. Vad gör du? Jag redigerar film, gör jag. Vad gör du? Nej. Jag har suttit i soffan lite och tagit det lite lugnt. Slappat lite. Ja, Ja. så är det. Men nu har vi visat en hel del av Lilla huset. Nästa steg, Lilla huset, ja. Lilla hus på prärien. Nej, det är det. Lilla huset i Karlskrona. Nej, men nu har vi ju nästa etapp som vi måste ta och fixa. Med det nya huset som ska vara stå bredvid. Ja. Ja, det kommer inte nu. Men vi ska ta lite jul först, tänkte vi. Vi har filmat lite grann lite julstämning också kommer i en film. En liten kort i den filmen så kommer lite julstämning här på kanalen också. Du som älskar jul. Ja, men det är trevligt med jul, men det är överexploaterat med tomtar. Och vet du vad? Det här är mitt kontor. Ja. Hur mycket tomtar ser du på mitt kontor? Mer än den som sitter i stolen. Ja, den tomten. Sen tror jag nog visst att här har varit någon tomte. Har det varit en tomte har den åkt ut? Ja, just det. Så är det. Det här är ett tomtefritt område. Nej. Är detta. Nej. Jo, det är mitt kontor. Ja. Vi ska ta lite, fira lite jul i alla fall. Och sen så blir det lite film om lite mer julstämning och lite revy. Och vad blir det mer till nästa år, tror du? Om vi nu ska titta lite grann. Lite mer om huset blir det ju. Ja, för vi är ju inte klara. Nej. Vi har ju en tomt som ser ut som krigszon. Så det, nej. Ja, sen så blir det väl kanske lite husbilsåkning förhoppningsvis. Mer än vad det har blivit 25. Så Vi har ett litet uppdrag nämligen. Som vi har gett oss själva. Vi ska ju titta på husbil. Ja. Byta husbil. Ja, vi får se. Ja, inget är bestämt än. Nej. Inget är bestämt. Nej, men jag tänker mer utifrån att vara mer ute i husbil nästa år än detta år. För detta året blev ju väldigt lite. Ja. Utifrån vi hade huset och alltihopa. Ja, hus och flytt och försäljning av vårt gamla hus. Och så vi var väldigt lite iväg.
Ja, det var lite som man fick lite ångest. Ja. Att man inte åkte ut ur husbilen. Ja. Så jag tänker främst det att faktiskt vara duktigare på att åka ut. Och sen har vi ju husbilsträffen som vi ska göra en film om. I Kristi Flygare ska det bli husbilsträff. I Ursand. Det måste vi fixa. Ja. Så att all information om just detta kommer ut. Ja. Ja. Men det kommer nog en sån här separat egen film. Mitt i veckan film när den är färdig helt enkelt. Ja. För vi har mycket att klippa. Så det tar tid att klippa film som sagt. Ska vi nöja oss för denna gången och stänga den här filmen tycker du eller? Ja. Eller har du jag något tycker- mer att tillägga? Nej. Inte just Är du nu. nöjd? Ja, fler tomtar kan man ha i huset. Nu är det dags att avsluta den här filmen hör jag. Vad trött jag blir. Yes, så är det. Men det är väl dags för oss att säga som vi brukar säga på kanalen. Vad brukar vi säga? Att vi älskar tomtar. Det säger fan inte alls det. Vi säger så här. Ta hand om varandra där ute. Kör försiktigt och ha det absolut bäst. Så ses vi i nästa film. Vad det blir för Gör vi. någonting. Ja. Absolut. Och ser ni denna när den kommer ut så säger vi god jul. Ja. Ja, det också. Och ser ni den här långt senare så god jul det kommer jul en gång om året. Ja. Ja, Så det kommer tillbaka. helt otroligt. Det blir en morgondag imorgon med. Ja. Hej då, ses i nästa film.